Jag tycker den som absolut har varit bäst, det är ju den som vi hade sist. Avslutningssöndagen. På terrassen, det var ju grym fest. Sen när vi började med riktigt fest var ju också den där 35 timmars festen som vi hade i sträck. Det var ju också jävligt med. Det var ju där det började liksom, hela resan på riktigt då. Och det var jävligt coolt att vi kunde köra 35 timmar nonstop, lagligt. En variant.